Ja, då vänder jag mig till Isse. Du har hört vad åklagaren påstår att du har gjort dig skyldig till. Vad har du att säga om detta? Jag förnekar. Yes, vill du säga någonting mer? Nej. Jag förnekar att jag är Fransson och Gandhi. Och för åklagarna ställa frågor, varsågod. Ja, men tack. Vi har varit inne på flera av de här frågorna tidigare i Boråsdelen. Men jag tänker att det får bli liksom lite repetition ändå, så att du vet. Och är det någonting som verkar konstigt så säg det när jag ställer frågor. Jag tänkte fråga dig först så här. Vid den här tiden, när vi pratar mars, april, maj 2020, vart bodde du då? Inga kommentar. Inga kommentar? Nej. Ridvägen 22? Inga kommentar. Nej. Hur är det med familjen då? Bodde du där någonting? Nej. Det gjorde du inte? Nej. För det är Kista, är det korrekt? Exakt. Ja. Och övriga då, inblandade här. Vilka känner du av dem som sitter i salen idag? Jag känner alla förutom han Robin. Han Robin? Yes. Okej, okay. Men övriga personer känner du? Så du känner Belmin? Yes. Du känner Louis? Yes. Hur är det med Mohammed Tamri som är ny i salen i det här målet, liksom delen av målet? Jag känner han också. Du känner han också? Yes. Okej. Och vad kan man säga om dem då? Så när det gäller Belmin och Mohammed Tamri, hur länge har du känt dem då? Länge. Länge? Ja. Har ni gått i skolan tillsammans? Nej. Det har ni inte? Nej. Är ni uppväxta i samma område? Ja. Där ni. Yes. Är det så ni känner varandra? Att... Ja, vi är vänner. Ja. Men jag tänkte om ni har liksom idrottat tillsammans, fotboll eller om... Nej, ingenting sånt. Nej. Och Louis då? Känner du honom? Ja, jag känner honom. Du känner honom. Och hur känner du Louis då? Jag har ingen kommentar till det. Ingen kommentar till det? Nej. För jag tänker det är lite åldersskillnad mellan er. Liksom, att ni kan ju inte ha växt upp tillsammans på det sättet om man säger så. Yes. Du vill inte kommentera där hur Nej. Ni träffades. Så... Kan du säga någonting om hur mycket ni brukar umgås och sådär? Jag har kommentar till det. Nej. Jag fattar. Du, sen tänkte jag kolla lite om jag kan få presentationen bara. Så tänkte jag snabbt bara gå igenom ditt IDPM. Jag ska säga att jag börjar någonstans på sidan 135. Jag ska se om det poppar upp. Här. Smeknamnet Gandhi. På sidan 134 tar man upp i den här konversationen. Känner du igen det? Är det du? Var satt den? Va? Så menar du om jag känner igen det? Ja, men är det du som är Gandhi? Nej. Nej. Hur är det med Blick by Nobis? Hade du bott där? Ingen kommentar till det. Ingen kommentar till det? Nej. Okej. Okay. Hur är det med det här apoteket som vi pratade om? Ingen kommentar till det. Från Skelet. Du hade använt ditt bank-ID och gjort ett köp där om man kunde säga att du hade hämtat ut någon typ av recept. Ingen kommentar till det heller. Ingen kommentar till det? Nej. Att du har varit där vid det tillfället? Ingen kommentar. Okej, okay. Varför kan du inte kommentera det? Ingen kommentar till det heller. Nej. Hur är det med Wormy då? Wormy? Ingen kommentar till det heller. Okej. Okay. Kallas du det? Ingen kommentar. Nej. De här bilderna som finns här på sin 140. Till vänster så finns det en bild där Bego har lagt upp. Ja. Är det du som är på bilden? Ja. Ja. Det stämmer. Och hur är det med den här bilden från Faral Badris mobiltelefon? När är det din födelsedag och du som är på bilden? Yes. Det stämmer. Okay. Det här Warmy då, att det står Warmy på den här ballongen. Har du någon förklaring till det? Nej. Det har du inte? Nej. Jag förstår. Kriminalvården pratar vi om. Där finns ju det här att det finns en konversation i maj. Där Fransson skriver att jag muckade i maj förra året. Det är på sidan 150. Är det korrekt att du muckade i maj 2019? Yes. Det är det. Ja. Är det du som skriver här som Fransson? Nej. Vet du någon annan som muckade samtidigt som dig? Jag vet inte. Nej. Som skulle kunna vara Fransson. Jag har kommit på det. Nej. Sen har vi det här tillslaget. Den sjätte. Där var en husrannsakan. Är det korrekt att att polisen. Är det korrekt att de var hemma hos dig vid det tillfället? Ja, tydligen. Va? Ja. Det stämmer.
Och har du en syster? Ja, det har jag. Det har du. Bor hon där i Kista? Ja. Ja, det stämmer. Okej. Men du är fortfarande inte Gandhi, känner du inte till varför man skulle nämna det? Nej. Den här stopp och kontrollen då, den 31, det känner du till att du satt i bilen där med Robin i Panty och... Ja, jag sa det i brottsdelen. Ja, jag vet. Jag vet. Men det här då, att det var mig som de stoppade, bror. Haha. Är det du som har skrivit det här? Det är på sidan 153 i den här konversationen. Nej. Det är det inte. Nej. Okej. Okay. Swish-transaktionerna då? Har du swishat här till Nicole efter att Milk Lobster har skrivit bror Swish? Jag kommer inte ta det. Ingen kommentar. Det är till Winterbrand det här skickas. Det är den 15. Nej. Okej. Okay. Sen tänkte jag på den här handen som vi har här. Det är på sidan 159. För vi påstår ju någonstans att du har haft Fransson och sen går den ut. Och sen när den går ut där den 4/5, då går du över och liksom lånar Winterbrandy och sen så Timid Revolver lite grann. Och sen går du över rätt mycket på Winterbrandy. Hur är det med den här handen? För man ser ju att det är ju din hand, har NFC konstaterat. Som... Mm. Du säger att det inte är det? Ja. Det är inte din hand här? Nej. Det är inte du som håller den här hashbiten? Nej. Okej. Okay. Så NFC har fel i den delen? Ja, det tycker jag i alla fall. Det tycker du? Ja, det kan vara vilken hand som helst. Okej. Okay. Har du brukat den här Milklobster Enkron? Har du använt den? Nej. Jag fattar. Jag tänkte att jag ska hoppa ner här och se. När det gäller Winterbrandy här. Kommer jag komma in på den. Den fjärde. På sidan 189 är det. Och det är ju Winterbrandy IDPM där. Då skriver Winterbrandy så här. Fransmannen gick ut. Det är jag, Warrior. Är det du som skriver det? Nej. Det är det inte. Okay. Sen så tänkte jag gå in lite på hyrbilar som används. Och då undrar jag så här från början. Den 31 mars. Det är korrekt att det är du som stoppas i den här RUR 44E den 31 mars. Ja. Där. Vad känner du till om den bilen? Ingenting. Ingenting? Nej. Vems är den bilen? Det är en hyrbil. Det är en hyrbil? Ja. Så det visste du då? Ja. Och vem är det som hade hyrt den? Jag har en kommentar till det. Okej. Okay. Vem var det som körde den vid tillfället? Jag har en kommentar till det. Okej. Okay. Det framgår ju att man, om man tittar på sidan 658 i det här PM:et. Nu är det lite dåligt här. Så pratar man om att... man pratar om att man inte vill bli kopplade till bilen. Att man vill hyra en annan bil. Och jag förstår det som att det är för att det har varit det här fordonsstoppet. Vet du om det har varit något sånt prat att i och med att du vill stoppa den här bilen att man är tvungen att byta till någon annan bil, att man inte kan ha kvar den längre? Nej. Det känner du inte till? Nej. Okej. Okay. För sen visar det sig att man byter till en bil som heter OBD 84N som sen hyrs av Robin i Panty. Det är den sista bilen som hyrs den 5 april. Ja. Känner du till den bilen? Nej. Det gör du inte? Nej. Okej. Okay. För jag tänker att, för det är ju den bilen om jag fattar saker rätt som får utslag på den här bugggrejen. Om man tittar på sidan 667 så skriver Winterbrandy här den 6. Bugggrejen får signal vid förardörren av bagageluckan när man är i Uppsala. Har du varit med om att man, känner du till någon sån här bugggrej som man kan använda? Du gör inte det? Nej. Okej. Okay. Hur är det med XPA? Den bilen, alltså XPA 047. Passaten. Ja. Känner du till den bilen? Ja. Det gör du. Yes. Vad kan du berätta om den då?
Inget speciellt, jag har kört bilen. Du har kört bilen? Yes. Okej. Okay. Och vem äger den bilen då? Jag kommer ta till det. Okej. Okay. Och kan du berätta när du har kört den? Det minns inte jag. Det minns du inte? Nej. Okej. Okay. Vet du vem Faral Badri är? Ja. Det vet du. Vem är det här då? Det är en kompis. Det är en kompis? Yes. För den här bilen, den 6 april tror man skriver om att man ska skaffa en vanlig diskret bil, skrivs de. Och sen så den 7 april, då registreras den här på Faral Badri. XPA. Det framgår på sidan 700. Sen hittar man ju också på sidan 713. Och det är på Ridvägen 22. Där ligger ju registreringsbevisen. Till den här bilen med husrannsakan. Då hittar man den här. Registreringsbeviset. Ja. Känner du till det, att det fanns där? Jag har ingen kommentar till det. Du har ingen kommentar till. Bodde du på den adressen vid det tillfället? Jag har ingen kommentar till det. Är det korrekt att du greps där? Ja. Det stämmer. Ja. Den 11 november. Ja. Hade du sovit där då? Vadå? Hade du sovit där den natten? Yes. Det hade du gjort. Var det någon mer på plats där då? Ja. Vem då? Min tjej. Okej. Okay. Och vem är din tjej då? Alice. Ja. Du, sen undrar jag, Faral Badri då, är han, känner han övriga personer? Inga kommentarer. Inga kommentarer? Nej. Okay. Jag har en bild här från det här nätverks-PM:et som jag har plockat ut i det här tilläggsprotokollet. Det här påstår jag Faral Badri. Är det korrekt? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Och här står du. Och här är Belmin och Owen och Mohammed Tamri. Stämmer att det här är... Vänster. Vad sa du? Jag vet, bilden till vänster är jag. Det här är du? Ja. Det stämmer? Ja. Ja, det stämmer. Mm. Okej. Okay. Men du vill inte kommentera om det här är Faral Badri? Nej. Nej. Jag förstår. Jag undrar på det här Sollentunavägen. Det är på sidan 703 som vi gått igenom. Vi kickar upp Sala snabbt. Där är ju den här Passaten, XPA:n. Är du med vid det tillfället i Passaten? Ingen kommentar. Ingen kommentar. För jag tänker att det görs ett kortköp samtidigt där. Den 20:e. Nu ska vi se. Det är på sidan 707. Kortköp OK Q8 1948 2009. Där ser man att det inhandlas 520 1500 213 här. Och det är 1948 2007 och 2009. Är det du som har gjort de här köpen? Jag kan komma ta till det. Är det korrekt att det är att du har ett kort som är kopplat till Swedbank? Vadå? Det är det korrekt att du har ett kort som slutar på 3075 och som är ett Swedbankkort? Där. Ja. Har du lånat ut det till någon annan vid något tillfälle? Jag kommer inte. Okay. Hur är det om man tittar på den 28 maj? Är det korrekt att du var på Circle K i Älta? Ja. Det stämmer. Yes. Kan du berätta om det då? Det är det här PM:et som jag ska se här, som kommer efter här på sidan 708. Vad är det som, vad gör du där? Jag träffade en kompis dit. Du träffar en kompis? Nej, jag körde en kompis dit då. Ja, du körde en kompis dit. Så det är du som kör XPA:n? Ja. Där är det. Och den här kompisen då, är det Faral Badri som kommer här? Man kan se bilder på sidan 709. Jag kan komma inte. Okej. Okay. Det står där i texten att det är du och Faral Badri. Men du har ingen kommentar till det. Nej. Sen då, vad händer efter det här? Ingenting, jag åkte tillbaka till Kista. Du åkte tillbaka till Kista? Yes. Och vem var med dig i bilen då till Kista? Ingen kommentar. Okay. Övriga personer då? Ingen kommentar. Ingen kommentar till det? Okay.
Den här andra bilen, URH, den är ju också skriven på Farhal Badri. Det framgår ju på sidan 735. URH 077. Skrevs på honom den 26 maj. Ingen kommentar. Okay. Har du haft någonting att göra med den här bilen, URH 077-bilen? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Okay. Jag tänkte på 710 så finns ett PM om ett fordonsstopp med XPA 047. Där sitter ju Mohammed Tamri, det är Nathaniel Tesfaye, Belmin, Lewis i den här XPA. Och sen är det en person som vi har skrivit ut som AA. Andu är det, va? Har du någon uppfattning om, har du brukat den personens ID-kort? Ja, när jag kör bil. Det är okej. Okay. Gjorde du det vid det här tillfället? Jag kommer inte. Okej. Okay. Men du har använt den personens ID-kort när du har kört bil? Okej. Okay. Men vill inte säga om du gjorde det vid det här tillfället? Okej. Okay. Och sen tänkte jag bara fråga den här XPA:n då. Man har ju hittat bilder på den i en mobiltelefon. Är det du som har tagit de här bilderna på den här bilen vid tillfället? Det är på sidan 711. Jag kommer inte ihåg det. Okay. Är det korrekt att det fanns bilder i mobiltelefonen på bilen? Det är möjligt. Det är möjligt. Jag förstår. Jag förstår. Hur är det med den här taxiresan? Det är på sidan 784 beskrivs det ju att man behöver en bil och att man ordnade en bytesbil från Papito Turco då. Och som man ser på sidan 785 så skickar ju Papito Turco till Winterbrand och Vintrosgatan 14. Är det du som har Winterbrand vid det tillfället? Nej. Den här skickas ju 16:13. Och sen så då, om man tittar på nästa sida, 16:17, då bokas ju en taxi från Pjäsbacken 14 till Vintrosgatan 14. Jag brukar boka taxi åt mina vänner. Okej. Okay. Är det du som har bokat den här taxin? Yes. Det är det? Ja. Okej. Okay. Och vem bokar du den åt då? Ingen kommentar. Det har du inte. Okej. Okay. Men det stämmer att du bokar taxin, ja, den bokar taxi. 28 april? Ja, jag bokar taxi åt mina vänner hela tiden. Okej. Okay. Är du tillsammans med den personen som har Winterbrand då vid tillfället? Ingen kommentar. Ingen kommentar? Nej. Okej. Okay. Sen skriver ju Winterbrand då lite senare, 16:31. Vi sitter i taxin nu mot golfen, bror, till Papito Turco och skickar en bild här. Det är på sidan 788. Är det du, sitter du i taxin där? Nej. Det gör du inte? Nej. Är du säker på det? Yes. Mm. Hur är det med de här, för sen den 28 så skickas det ju bilder på den här kallan eller Kalashnikov vapnet då till Mujahed. Ingen kommentar. Ingen kommentar. Nej. Jag vet sagt, jag brukar inte någon enkro. Nej. Men känner du Chevla Mori? Ingen kommentar. Okej. Okay. Mujahed, vet du vem det är? Ingen kommentar. Okej. Okay. Hur är det med en taxiresa den 1 maj då? Det är på sidan 800. Där framgår det att man pratar om boka taxi då, skrivet till min revolver till Winterbrandy. Boka från Lavettvägen. Och sen bokas det då. Det här skrivs, det står här. Klockan 13:07 på sidan 800 då. Så skriver Timmy Revolver, boka nu till Winterbrandy. Och sen då ser man att 13:09 så bokas en taxi från Lavettvägen 12 till Forskarringen 87 och sen till Bagatorpsringen 64. Alex. Och med det här numret som slutar på 1843. Ja. Är det du som har bokat den taxin? Yes. Det är det. Har du någonting att säga om det? Nej, jag har ju sagt att jag bokar taxi hela tiden åt mina vänner. Okej. Okay. Fast jag har inte brukat av Winterbrand heller. Okej. Okay. Och varför bokar inte dina vänner själv en taxi då? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Det hittades en GPS-spårsändare i beslag, eller på Ridvägen 22 i samband med husransaken där när man grep dig.
Är det din? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Har du sett den? Ingen kommentar. Okay. Men du var i lägenheten vid tillfället? Vadå? Du var i lägenheten vid det tillfället. När jag grep? Ja. Ja, det var det. Ja. Jag förstår. Känner du till Diarissa? Vem? Diarissa. Ingen kommentar. Ingen kommentar. Hur är det med headshotsligan? Ingen kommentar. Bra med Bikitt? Ingen kommentar. Tack. Okay. Har du varit i Uppsala vid något tillfälle under den här perioden? Nej. Det har du inte. Är du säker på det? Yes. Har du varit i Uppsala vid något tillfälle? Nej. Aldrig? Aldrig varit i Uppsala överhuvudtaget? Jag brukar inte svara där. Vad sa du? Jag brukar inte svara där. Nej, men nu undrar jag bara om du har varit där vid något tillfälle någonsin? Mm, inte vad jag vet. Inte vad du vet? Okej. Okay. Och i övrigt då, vad, under den här perioden, vad gjorde du på dagarna? Vad gör du för någonting? Inte mycket. Inte mycket? Okej. Okay. Och var får du pengar ifrån? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Hur är det med Farhad Badri? Känner du? Yes. Det är korrekt. Hur är det med Eros? Ja, jag känner han också. Du känner han också? Ja. Tesfaye? Ja, jag känner han också. Du känner han också. Okay. Sebastian? Jag känner han också. Okay. Vad är det personer du umgås med? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Okay. Är de från Rissne också? Ingen kommentar. Mm. Vill du ställa några frågor? Mm, kanske bara någon kontrollfråga så att jag förstod det rätt här. Den 20 april, så hade du varit på macken med Expo 047? Ingen kommentar. När ditt kort används för kortköp där? Ingen kommentar. Har du meckat med den här bilen någonting vid något tillfälle? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Och sen när du kör XBA 047 den 28 maj sa du att du skulle skjutsa en kompis på den här övervakningsbilden vi tittade på. Ja. Vart skulle du skjutsa honom då? Ingen kommentar. Vill du inte berätta vad du skjutsade honom? Nej. Har du sett någon BMW som han har kört iväg med eller någonting? Nej. Nej. Och sen berättade du att du brukar boka taxi åt dina vänner. Yes. De namn som du uppger vid bokningarna, är det påhittade namn eller? Ingen kommentar. Varför kan du inte uppge ditt eget namn? Ingen kommentar. Mm. Nej, jag har inga fler frågor. Tack för det. Försvaret, någon fråga? Varsågod. Jag har inga frågor till Lisse, tack. Någon av de andra försvararna som har någon fråga till Lisse? Nej, tack. Då, om det inte är några fler frågor så avslutar vi för det. Tack ska du ha.